I en gyngestol hängde i skjortan. I den skjortan där bor en man. En gubbe som lur på hur livet har gjort av den meningen han aldrig fann. Kroppen är märka av utseilt distanse som är i dagboksgravert ifrån nord och till söder. En dato på armen, ett navn, en romanse. Datorn är utgått och han var bäst för. Ett refräng för en som har levt livet, för en sjöman som har fått i land, som passer förnöjd med ett liv i arkivet. Och innerst i gubben där bor en man som lev där med trua och trua och tru det går an. En radio och liv i en kropp utan makt. En kompis kurer med sitt radiosignal. Den radion är en i allt han har sagt. Var han inte det, kunde han gått skift kanal. Ett liv litt på tvärs, och nu för sista vers skulle livet spandere ett refräng. Och han sa, jag ska inte krangel när det må till pers. Och radion spelar fint nu så jag slår inte av. Ett refräng för en som har levt livet, för en sjöman som har gått i land, som passer förnöjd med ett liv i arkivet. Och innerst i gubben där bor en man som lev där med trua och trua och trua går an. Kroppen har glömt att den inte vill lyster och tia står stilla när en gammal man plyster. Lika vackert som rart, en slags kunst åpenbart, en tynn symfoni av allt han har erfart. Litt försiktig och vart, och litt romantisk såklart. Och en gammal man plystra i hejt egen tona, en som en gång satt hjärta i brand. Det är en stund sida susa i sivet, men innerst i gubben bor en Don Juan som leder med trua och trua och tru det går an. Och tru det går an. I'm